Vi står här med lagkapten Lisa Lantz efter att Umeå IK har förlorat hemma mot Eskilstuna med 2-1. Vad är det du tycker fällde avgörandet i den här matchen? Ja, jag tycker att... Ja, vad som fällde avgörande. Jag tycker inte ens att de är värda ett första mål. Det är så typiskt när vi ser att det är vårt inkast och... vi går upp med laget och så sen så vinkar domaren ganska sent att det är deras. Så jag tycker absolut inte att de är värda 1-0. Jag tycker att vi gjorde en bra defensiv insats. Det som fäller det är ju liksom att de har stolpe in. Det är det som avgör då i sådana fall. För jag tycker den här matchen var absolut värd minst en poäng. Med de farligheter vi har också. Tror att det sätter sig i huvudet någonting hos er just det här att ni är så pass nära så många gånger men det blir inte riktigt poäng? Absolut. Alltså idag känner jag att vi var så nära så och vi var så starka så att nästa match så känner jag mig bara ännu mer motiverad att gå in. Det spelar absolut ingen roll nu att det är skitsurt att förlora med 2-1 på det här sättet också som vi gör. Men det ger oss bara mer energi och mer motivation till nästa match. Vad är det viktigaste nu framöver tycker du för det? Nej, det är bara att fortsätta tro på vad vi gör och att hålla mod och noggrannhet och gå in med den inställning vi har gjort. Absolut, i alla fall de senaste två fighterna, då har vi haft det lilla extra också. Så har vi det så kommer vi vara svårstoppade. Jag tror inte att Eskilstuna tyckte att det var lite damat oss i alla fall. Tack ska du ha. Tack.